tror mikrofonen är på nu, så jag tjatar bara på svenska, får vi se. Så det är Spire då. Spire, eller hur det uttalas. Jag har kört igenom det en, två gånger innan. Och man egentligen inte kortspel då, turbaserat, som gör att man kommer så långt man kan med den kortleken man har. Och sen ska man möta ett slutboss som är väldigt bra. Det finns tre olika karaktärer som vi har sett just nu. Och jag har spelat med den första karaktären som är lite mer som en krigare, en warrior. Och den andra som är lite mer en magic sorceress. Och sen den tredje nu som jag inte har någon aning om. Så vi ska se här. Får man först välja väg då, antingen börjar här, här eller här. Och så ser man ju då liksom hur man får hoppa. Men frågetecknarna kan vara antingen som fiender, en boss, eller att man ställs inför olika val då. Så det är oftast de jag tar, för jag tycker det är roligast. Beror lite på. När jag körde första klassen Warrior, då var det nästan det bästa att bara möta fiender hela tiden, för du får mycket drops och loot. Men jag tror vi tar den här vägen, för där är det här, här och sen så till boss och sen så kommer till rest site här, där vi antingen kan uppgradera kort eller heala och sådär. Vi kör inte. Kvaliteten är dålig, så det beror på att jag har trådlös headset som håller på den här kvaliteten till 22 kHz. 22500 kHz, förlåt. Nu ska vi se. Nu kommer de två attackera. Det kommer bli 11 totalt om en 82. Channel 1 Lightning, men jag har ju ingen nu då. Orbs can be channeled to this slots. Jag vill ha en defense set i alla fall. Och sen så. Okej, då får man en lightning. Vad fan? Ja, nu... The end of the turn, deal 3 damage to random. Okej, så gör man ingenting, invokar man, så försvinner den då. Passiv blir att då kommer den ge skada. Tre skada till random. Så antingen den eller den. Ja, klickar den. Ett fin i alla fall, men det hjälper inte han inte. Man får alltid välja ett nytt kort när ens runda är slut. Vi får se då vad man får upp. Gain 7 block. Channel 2 force. Fight 8 damage. Deal 8 damage. 50% damage. Den är ganska bra. Gain 6 block. Increase this card's block by 1. This card. Block och två stycken som... Nej, den är enklare att följa med på, så den kör vi. Kör vi den.
across an inconspicuous pedestal with a shining gold idol sitting peacefully atop it. It's incredible value. Valuable. You see, you don't see any traps nearby. And here finns ju... Ja, men jag kommer ta den. Okej, så nu tog jag den här och fick alla fiender droppar 25% mer guld. Och nu kommer det bli en av de här alternativen då. Antingen får jag injury, och det är att man får ett kort som inte kan spela upp. Så att egentligen skulle du få 7 kort på hand, så får du kanske fortfarande 7 kort på hand, men du kan få injury här då. Som i detta fallet blir att du kan inte ens använda det. Eller så är 20 skada, eller så losar man 6 max HP. Men jag tror faktiskt jag tar Became Cursed. Det är jättebra. Vi får ofta som att en roll du spelar utan kort. Och sen kan man också senare ta bort vissa kort som finns i ens lek. Det är mot betalning eller att man kommer in på sån här frågetecken på kartan och kan få det som ett erbjudande. Kommer till Merchant. Du kan köpa en filier. Nu har jag inte så mycket pengar att köpa för. Så här kan man till exempel ta bort ett kort då. Gain 9 block. För 22, det var billigt. Det som jag brukar kolla på mest är de här. Det här är ju relics, så de ligger här då och steppar upp. De ökar ju upp hela din, under din hela din strid, så det är inte bara under en gång eller någonting som ett kort gör. Men de kostar ju också desto mer, så allt som är rött ser man direkt att de kan jag inte använda, utan allt som är blått eller vitt här, de kan jag köpa. Put a card for it to the bottom of your draw pile that costs until played. Kostar until played. Så får jag spela den en gång för noll då. Måste det vara. Gain 2 orb slots. Så rätt bra. 113 skulle jag få med pengar. 7 damage turn random. Enemy for each lightning channel. Den är bra, men då gäller det att man boostar upp de andra. Den ska man ha på något dyrt då egentligen. Det kostar 0, så jag har ju lärt mig att sådana som kostar 0 är ganska bra. Debuff 12 block. Jag är sugen på orbslotsen. Nej, vi tar den här. Så nu... Ja, och då ska vi se här. Så nu är allting rött som sagt. Och då kan man inte använda det. Kan köpa någonting. Så vi kör liv. Antingen välja på att gå på fiendens väg eller via den här. Går man via den här nu så kommer man ju liksom komma upp och kanske ta en väg som blir hit, hit, sen hit, hit. Men jag vill upp till rest-siten. Så jag kommer gå på den här fienden. Cultists, de har lärt mig att de brukar alltid göra en magi först. Buffia. Så att, alltså buffia att de får en extra styrka. Den blir ganska bra. Jag får då precis 50% damage from orbs. Ja, då ska vi ta den. Lite styrka av den. Styrka får vi bara. At the end of this turn, gain 3 strength. Nu fick jag upp det som jag köpte ju där. Put a card from your hand to the bottom of your draw pile. It costs 0 until played.
Nej, den använder vi nog inte. Nu kommer Orben när jag avslutar min tur här nu. Den ger han 3 skada. Ja, jag fick det. Vi ser här att man fick 14 guld och sen inom parentes 4. Det är bara för att jag har ju den här som ger mig 25% mer guld, så det är därför står så. Så att det bara tar 14 guld. Seven blocks now, next turn gain. Then deal 4 damage for each channel orb. Not my pick to get orbs first. I think that's good for the 7 damage box and then lightning on one more and more. Bigger for more orbs and then. Before you lies an Elrond Shine, Forgotten Spirit. Pray remove a card from your deck. Kan jag kolla här i min deck först. Har några kort som jag har bort. Injury till exempel är ett sånt kort som jag fick som inte är bra att ha. Då kan man göra det här. Så jag tar Move. Ska jag ta den. Det kostar gärna 75 spänn att göra det hos en merchant. Så att det är jättebra att man fick det. Nu ska vi in på den första bossen. Gör någon grej för den där effekten. Jag minns inte vad det är bara. Voker next to all twice. Känn på dagen, känn på dagen, känn på dagen, känn på dagen. Först är det slått i fjärden. Men det är väl något av den först så tar jag den. Ska jag ta den. Ah, man hade en sån artifact negatives eller negates one debuff. Då är det att detta var ju en debuff, det är att det är lock-on, men den tar bort den effekten. Det är därför de har kvar det då. Vi kör en turn där. Ja, måste man få dazed. Lägger in kort i min kortlek som är helt meningslöst att ha. Så det blir lite som det som jag gjorde som jag hade innan, så tog bort. Jag försvinner efter spelet, så runda i slutet. Vilken defend här nu? Behöver jag ha för det är 9. Jag tror faktiskt jag använder den potionen. Då kommer jag få 5 i hälsa. 5 omgångar, så jag får 25 totalt, så de kommer in och skada mig, men jag kan också heala upp det. Jag tror vi kör Sam. Så behöver vi nu ändå... Fan, jag har spritt mina attacker, jag vill inte det egentligen. Based. Jag vill lägga alla attack på en först och försvinna snabbt. Så kan jag så här och så tar vi den och så tror jag tar den och lägger den tillbaka. Det borde den kosta 0 att den kommer upp då om jag fattar rätt. Ja just det, så är den. Den ändras till 0. Så att har man ett dyrt kort att göra så med, så är det jättebra. Men det läggs ju längst ner i en strahög. Skada. Folk, next orb twice. Skulle jag att vi har
tagit den först. Och det kommer att attackera så blir det en block. Oh, den är ju kul. Nej, inte mycket. Men de som kommer lägga in i blästen. Troligtvis. Ja, det är det de gör. De gör det eller attackerar. Nu ska vi se här. Den striking måste vi till och få väck den. Det är bra. Och sen så kör vi. Då behöver vi blocka med så att han ska vara där. Och sen så känner leder man på ett ordet där. Och sen så kommer vi få en skala av alla de här tre. För det är upp de tre att göra. Men det är mitt tur slut. Yes. Nu borde jag kunna ta nästa. Nu är min sådana potion som jag tar. Tog in att den är borta nu. För jag har healat upp 25 samtidigt så jag har fått så mycket skada så att det hjälper inte. Boga de här nu då. Får ni väl spara dem nu till nästa gång när de är kvar där. The next two non-boss chests att nu vi contain two relics. Nu ska vi se kort här då. Stack. Gain block equal to the number of cards in your discard pile. Så den ska man ha sent då. Hello world. At the start of your turn, add random card into your hand. Men det är troligtvis inte från min draw pile utan det är från alla kort som finns då. Channel 1 plasma. Energy. Okej, så då får jag till en den i faktiskt jävla bra fusion då. Nu ska jag vänta. Det här kommer bli slutet sen på detta avsnittet. Jag vill inte hålla dem så himla långa. Vi kommer gå till rest-sajten nu och förvisa vad man kan göra här då. Och antingen kan man rest, då kan man heala upp 30% av sin max XP, så, det vill säga 24 då. Jag kan få 24 plus 55. Lite snabb huvudräkning på min räknare gör att det blir 79. Så då kan jag antingen det är bra att det ligger så mycket maxhälsa som det går. Eller så kan jag gå in i Smith och då kan jag välja ett kort att göra bättre. Så säg att jag vill ha till exempel den här Forethought. Kommer det bli Forethought plus. Och put any number of cards from your hand to the bottom. Och de kommer kosta noll sen. Det är ju bra egentligen. Kan man ta om man har dyrare kort. Men i detta fallet oavsett så är i detta fallet sen att den tjänar fortfarande bara en plasma men det kostar en mindre då. Så sådana saker kan det vara. I det här fallet så kommer jag vilja ha mer hälsa för jag vill ligga så nära min max HP som det går. Så du ser att nu är på 79 och nu kommer jag kunna fortsätta då. Och sen får man gå vidare den här kartan tills man kommer upp till bossen. Detta är kapitel 1, det finns fler kapitel så kartan kommer att bli fler och fler och finare kommer bli starkare och starkare och mer och mer kort och fler och så vidare. Det går väldigt fort att spela igenom sånt här spel tycker man, men det tar väldigt mycket tid. Man har en timer här som visar just den här omgången och det sparas hela tiden. Så det var allt ni kommer se denna gången. Så tack för detta!